Inrikes nu. Många skolor klarar inte av att ge elever med särskilda behov det stöd de behöver. När föräldrarna överklagar skolornas utredningsplaner så visar det sig i över hälften av fallen att de antingen är otydliga eller att insatserna inte är tillräckliga. Leon Renteria från Hässleholm har dyslexi och han har länge kämpat för att få bättre stöd. Jag lär mig ingenting. Om ingen förklarar bättre lär jag mig ingenting. Hur känns det då för dig? Det känns som att det är som ett helvete. Det är vid trummorna som ilskan inuti honom kommer ut. I två år har familjen kämpat för att Leon ska få den hjälp som både psykolog och logoped sagt att han behöver. Som mer pedagogisk hjälp under lektionerna och bättre hjälpmedel i undervisningen. Men åren går och inte mycket händer. Det kräver enormt mycket kraftansträngningsarbete för hans hjärna att ta in, avkoda, förstå ord som till exempel andra utan funktionshinder klarar av utan problem. Och den tröttheten äter upp honom. Enligt skollagen måste rektorn skriva en plan för vilken typ av stöd en elev ska få innan stödet kan sättas in. Eleven och föräldrarna kan överklaga den här åtgärdsplanen som den kallas. Och bland de utredningar som överklagas är ungefär hälften som inte håller måttet. Leons familj överklagade åtgärdsplanen och fick rätt. Utredningen underkändes. Men familjen är inte glad för det. Nu måste de vänta på att rektorn ska göra en ny utredning innan Leon kan få hjälp. Nu har det gått ett år högstadiet. Så det är tillbaka till rutan ett kan man säga. Hur känns det? Det är inte kul. Man måste kämpa. För att om vi inte kämpar nu blir det bara värre för Leon i framtiden. Miljöpartiet vill nu att lagen ändras så att lärarna ska kunna bestämma vilken hjälp en elev behöver utan att behöva vänta på rektorns bedömning. Problemet är ju att man har byggt in sig ett system där det krävs för att en elev ska få det den behöver och få det den har rätt till. Att man har föräldrar som driver saken i domstol och det tar väldigt lång tid innan stödet, om det kommer på plats, väl gör det. Leon har sommarlov men fasar redan nu för proven i höst eftersom han nästan jämt måste göra om ett prov för att bli godkänd. Det är skitjobbigt. Därför måste man plugga in allting igen. Hur känns det när du fått veta att du måste göra ett omprov? Det känns för jävligt. Vi har sökt Leon Renteras rektor men han vill inte medverka i en intervju. Så till busstrejken.